over there. I en sån här situation där vi känner att vi har tappat kontrollen lite över vad vi gör och vad vi lägger våra pengar på. Men jag har ändå en väldigt bra magkänsla kring det här för att de har koll. Det var en hon som plockade upp oss nu och jobbar för det här företaget som sköter hela Half Moon Festival. Så hon släppte av oss här på Sunset Walk och det ser så jäkla nice ut. Så nu ska vi in och köpa biljett och käka något, dricka något gött och sen vid 11-tiden så bär det av mot festivalen. Do you want some no name with your rice? Or your chicken on rice? Your pork with rice or with your mushroom on rice? Jag filmar dig. Det är så himla fint ljus här inne. Oh, I actually thought you were gonna do the tequila suicide thing. So I filmed it and I'm so disappointed. Got some salt if you like. Det är som att Lotta genomför någon slags terapi efter en minnesförlust. Ja. Hon bara, jag vill åka hit. Så åker vi dit. Och så säger hon, här har jag varit. Det såg ju tyvärr lite finare ut på avstånd. Kolla här, har jag trampat på något som har gått rakt igenom skon. Får se. Ja, du kan titta här. Oj. Har du gjort en grop? Vad fin den var. Det är aldrig en bra idé att somna innan man har hunnit smörja in sig. Det kanske inte var så att inte han smörjade in. Jag sket i det. Tänkte att det gör ingenting. Där har vi en riktig svenne i paradiset. Så vi även den här fina. Är du med den här linjen här? Nej, vänd dig om. Det syns. Ofta inte bristerna är brända. Eller så är det slutade. Det är det som att jag har strumpor på mig. Fint. Nu går vi upp strandhänget och ska ut på tur. Vi ska titta på vattenfall och grejer. Lotta, min vän, hur mår du? Bra.
Åh oh, nej, jag kan inte jag lägga upp det här på min vlogg. Kan ni säga att jag ska gå avgunga för att jag också avgunga? Är du besviken i miljö? Ja, jag tror det ska vara mycket större. Det var jättelitet. Träningen bara har vi där. Ska vi ta den där? Ja, det tycker jag. Var det smutsig, Lotta? Det är alltid smutsigt. Hur smakar maten, Emilia? Det var väldigt gott, men spinstarkt. Man blir lite struvig. Du sitter här och snorar och jag sitter här och i solfrossa. Hur mår du, Lotta? Jag var ett chack. Ta lite ris, Lotta. Nej, jag har ingen mer ris. Had a good time tonight. Men så här starkt var det inte första. Jag måste fått någon jävla chili bit. Ja, då, det fick jag också. Nej, men den måste ju in under. Ska du ha in den där? Nej, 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 inte så här. Nej, men alltså, det här är inte bra. Nej, nej, för nu flogar jag upp och ner. We're not taking you, bro. Bye! Alltså, nu blev jag så här jättedryg. Men jag säger, varför vill vi ha en bild med dig? Alltså, din lugg är... Det lät nästan som en förolämpning. Varför vill han ta en bild med dig? Ja, men det var en förolämpning. Det var ju det. Nej. Det duger. Men jag känner, den kommer ju ploppa av snart. Det är inte mitt fel. Den sitter liksom inte under huvudet, utan den sitter liksom... Det var bra. Nej, men nu körde du ju. Okej, förlåt. Jag skulle dra den under huvudet. Kan du göra det i ordning, Lund? Men jag menar att den var inte nu är den i bilden. Ja, men jag menar att bandet står under håret. Det är inte allt hår. Nej, men okay. Du ska lite hår här. Nej. Men nu kommer vi in. Kan vi inte dra det här över? Nej. Så här tycker jag att det nej. Nu är Elva nu. Elva är nu. Passa på. Passa på! Passa på, nu går vi.